I den här uppgiften så ska jag beräkna lutningen som en rät linje har. Och den går genom de här två punkterna. Och för att kunna räkna ut lutningen så har jag sambandet att K, som betyder lutningen då för en rät linje, är detsamma som förändring i Y-led delat med förändring i X-led. Och frågan är då, vad är X-värde och Y-värde i det här då? Och det är det här, mitt y-värde. Och det här är mitt x-värde. Sådär. Och förändring i y delat med förändring i x, det kan jag säga så här. Det är y2 minus y1 delat med x2 minus x1. Så det jag behöver bestämma, det är vilken av de här två punkterna är min punkt 1 och vilken är min punkt 2. Och då väljer jag det här som min punkt 1 och det där som min punkt 2. Så att då har jag y-värdet i punkten 2, det är 3, minus y-värdet i punkten 1 som är 6, dividerat med x-värdet i punkten 2 som är 0. Minus x-värdet i punkten 1 som är 2. Och då har jag 3 minus 6 som är minus 3. 2 minus 0 minus 2 som är minus 2. Ett negativt tal dividerat med ett negativt tal är positivt. Och 3 dividerat med 2 är 1,5. Så min lutning är 1,5. Svar. Lutningen på linjen är 1,5. Så.